Hopp, hopp, älskar lek, du så stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Uggleungen hopp hopp. I det här huset bor hackspetten Hack Hack. Hej Hack Hack. Oj, bollen studsar iväg. Skvätt, plask, ner i pölen. Hack Hack går efter bollen. Han har blivit lerig. Och nu en pöl till. Ser du? Hack Hack har lerfläckar på sin mage. Oj, titta på huvudet också. Hej, hej. Hej, hej, hopp, hopp. Titta vad smutsig Hack Hack är. Mm-mm. Dags att tvätta sig. Uggleungen fyller den uppblåsbara poolen med vatten så att Hack Hack kan tvätta sig. Hoppa i. Hack Hack tycker om att tvätta sig. Hopp hopp leker kurragömma med sin kompis. Men vad är det här? Vad är det i flaskorna? Tvål. Just det. För att tvätta bort smuts behöver man tvål. Mycket tvål. Vad är det? Skum. Mer och mer skum. Va? Små muggar. Va? Vad ska du ha dem till? Uggleungen ska tvätta hackspettens vinge. Hopp hopp använder mer och mer tvål på Hack Hack. Mer och mer och mer. Så där. Och nu sköljer han bort skummet med vatten från muggen. Hans vinge är ren. Hack Hack är glad. Men det finns lite lera kvar. Och nu huvudet. Av någon anledning så vill inte hackspetten tvätta sitt huvud. Vilken vacker flaska. Det är schampo. Det tvättar man huvudet med. Va? Hopp hopp tar lite shampoo. Och han gör en boll av skum. Lukta så får du känna vad gott det luktar. Gott, eller hur? Hack Hack är redo att tvätta huvudet. Skrubba, skrubba, skrubba. Det är mycket skum på hans huvud nu. Hackspetten tvättar sitt huvud. Det är jättekul. Hack Hack har en orange mössa gjord av skum på huvudet. Men var har Hopp Hopp tagit vägen? Hopp Hopp! Du har hämtat en vattenkanna. Du ska tvätta bort tvålskummet från hans huvud. Vad är det? Är du rädd? Vänta lite. Sätt på den här. Som en hatt. Hack Hack ser ut som en liten blomma. Inget mer vatten hamnar i hans ögon.
och nu tycker han om att tvätta huvudet. Nu är du ren, Hack-Hack. Nu kan de leka med skummet. Hopp-Hopp har gjort en stor blå boll av skum. Hej då, rena små fåglar. Hopp-Hopp älskar lekbuss och stoj. Hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Titt ut. Titt ut. Uggleungen Hopp, hopp. Det är morgon. Hopp, hopp sover fortfarande. Myggan surrar. Det stör Hopp-Hopps sömn. Aj! Var inte rädd, Hopp-Hopp. Hack-Hack är här. Han skrämde bort myggan som ville sticka dig. Myggbett är inte roliga. Hopp-Hopp smyger tyst på myggan. Smack! Den flög iväg. De små fåglarna jagar myggan. Titta! Den flög ut genom fönstret. Myggan flög iväg. Oj, var försiktig, lilla uggla. Vad är det där? Är det där er nya leksak? Det är ingen riktig mygga, Hack-Hack. Sluta. Det är bara en bild på en leksak. Hack-Hack jagar en puck med en mygga på. Åh, en rutschkana. Och det finns fler puckar med bilder av insekter på. Myra. Fjäril. Nyckelpiga. Vi leker. Hopp. Pucken med myran på rullar ner. Och nu fjärilen. Och nyckelpigan. Där är en riktig nyckelpiga. Vänta, Hack-Hack. Det är en snäll insekt. Hopp-Hopp, vad ska du göra? Leksaksnyckelpigan rullar ner för rutschkanan. Ska vi leka igen? Fjäril! Nyckelpiga!
mygga. En myra. Titta små fåglar, myggan är tillbaka. Fånga den. Hopp hopp älskar lekbus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort hopp hopp hopp. Och gömma sig kan han oj oj. Uggleungen hopp hopp. Det är här uggleungen hopp hopp bor. Hack hack hälsar på hopp hopp. Han vinkar med vingen. Hej! Hitta hopp hopp. Han gömmer sig. Åh! Kuddkrig! En farlig lek. Oj, var försiktiga små fåglar. Kuddarna träffade tornet. En kopp från leksakstornet. En till kopp. För att bygga ett torn måste du ställa den öppna änden ovanpå den stängda änden. Så här. Var är de andra kopparna? Vad är det som låter? Hackspetten hack hack gör bönsoppa. Små fåglar, lägg tillbaka bönorna i burken. Vi ska ju bygga tornet. 3, 2, 1, iväg! Nu är alla koppar på golvet. Hack hack, ställ den gröna koppen på tornet. Hopp hopp, hitta den gula koppen. Är den gul? Nej. Det här är den gula koppen. Grön. Gul. Orange. Hur många våningar har tornet? 1, 2, 3, 4, 5. Bra gjort, hopp hopp. Men
Det borde vara 6. Finns det en till kopp? Där är den. Färdigt! De små fåglarna har byggt ett torn av koppar. Ett torn! Oj! Vi leker igen. Hopp, hopp, älskar lekhus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Hopp, hopp. En glassvagn står parkerad vid Hopp Hopps hus. Myrorna försöker stjäla glassen från den. Det tycker inte fåglarna om. De vill leka med sin leksak själva. Hopp, hopp. Vad finns det för smak på glassen? Jordgubb. Och banan. Oj, Hack Hack välte vagnen. Det är ingen bil, det är en vagn. Fast en vagn har också hjul. 1, 2. Tre, fyra. Fåglarna har väldigt roligt. Vagnen rullar runt, som deras bilar. Och de kan putta den och ge varandra skjuts. Framåt! Nu kör vi! Yippie! Stopp, Hack Hack! Du kan inte klättra upp där. Pang! Hur gick det, Hack Hack? Hopp Hopp ska laga vagnen nu. Vilket är hjulet? Vi tittar på hjulen som sitter kvar på vagnen. De här. Ja! Fånga hjulet, Hack Hack. Så! Gick det inte? Hack Hack var inte stark nog. En hammare! Bra tänkt, Hopp Hopp! Pang! Och klart! Bra gjort, fåglar! Nu kan vi leka glassförsäljare. Ställ i ordning allting. Glass i strutar. Klubbor. Och leksaksisglass. Och ett parasoll mot solen ovanför, så att inte glassen smälter. Glassförsäljaren Hopp Hopp sätter fart. Och Hack Hack följer med. Skynda dig! Glass! Klubbor! Isglass! Myror, vill ni ha isglass? Det vill de inte. Hack Hack bjuder en nyckelpiga på glass. Hon vill inte ha.
Fåglarna bestämde sig för att vara sina egna kunder. De låtsas äta leksaksglass. Hopp, hopp. Vart ska du? Uggleungen har hämtat riktig glass från frysen. Hack, hack. Den här är till dig. Ska vi dela med myrorna? Här finns det glass till alla! Bra gjort, Hopp Hopp. Hoppas det smakar gott.